har fått in jättefina bilder till Fabulosis. Jag kommer ge er några tips. Här är två jättefina bilder, men de båda har ett problem. När vi lägger upp dem på Fabulosis så syns inte bilderna. Det är för att de är inte färglagda med stark färg. Här är en jättefin bild utan några konturer. Så vi kopierar den till bild med några konturer. Ser ni att den här syns bättre och den här syns inte så mycket. Vårt tips är att ni ska ha starka färger och konturer runt era bilder.